Kalmar sist här, fick starta på mitt. Hur kändes det? Nej, det är jättebra. Det är min favoritposition, men imorgon är det ny match, så vi får se vad det blir. Du gjorde en bra match sist här. Hur kändes det själv ute på plan? Jo, det känns bättre än det har gjort tidigare matcher och hoppas vi är igång nu. Du har ett enormt jobb på plan och det har alltid varit din spelstil. Ja, kommer väl från Island. Vi måste jobba hårt och det är det vi har vuxit upp med. Så. Ja. Skillnaden mellan, du har ju spelat både Celtic och Lynne här nu, vad är största skillnaden ser du mot att vara IFK Göteborg? Nej, det är Göteborg lite som Celtic, det är jättestort, det är folk som lever för klubben och sånt, så det är roligt att spela här och känna att fan, det här är viktigt för många människor. Match mot Åsätta imorgon här, hur känns det? Känns bra, inspirerande. Vad skulle du tänka på den här matchen? Hålla nolla. Vi satt ju nästan hjärtat i halsgropen sist här. Hur kändes det själv när den bollen stötts över dig mot Kalmar? Ja, det var lite lite lurig studs. När den går över mig tänker jag bara, jävlar. Sen är det bara att försöka hänga i kapten. Det blev ju på fina räddningar direkt efteråt. Det måste ju känns skönt. Ja, det är skönt att få revanschera sig lite. Märker du någon skillnad nu med målvaktsträningen här nu när Stefan ramlade ner och tagit över? Vad är största skillnaden? Nej, det är lite mer teknisk och lite mer detaljer och lite sånt. Vad tycker du själv att du har förbättrat under detta året? Nej, det är mest jag har förbättrat med spel med fötterna och blivit säkrare. Och det är främst det jag sa till han inför säsongen att jag ville förbättra. Känner du flåset från Dahlin också? Självklart. Match mot Åsätta imorgon, hur ska vi slå då? Vi ska spela ett högt aggressivt försvarsspel och på det sättet skapa ett tryck mot Alkmaar, vilket gör att de inte kommer ha bollen så mycket och vi kommer vara det spelförande laget. Det är väl en av nycklarna imorgon. Om man ser det förra matchen här, det som ni gjorde bra och det som ni gjorde mindre bra som ni ska ändra på? Det vi gjorde bra var att vi gjorde en ganska bra första halvlek. Det är lite svårt så här. Vi har inte sett Alkmaar i någon tävlingsmatch i och med att deras säsong inte är igång, så att vi hade sett dem i några träningsmatcher och fick väl en ganska klar bild för oss i första halvlek hur de spelar och hur skickliga de är, och därför är besvikelsen jättestor att vi släpper in det här målet på en fast situation som gör att de får energi och gör ytterligare ett mål. Så tar man bort de fasta situationerna och det här sketmålet de får, så är det en ganska jämn match, så att vi tror att vi har alla möjligheter att kunna vända det imorgon här. Blir det samma lag som mot Kalmar som startar mot Åsätta? Det blir det inte.